Ja, nyheterna extra sänder med anledning av att två flygplan har kraschat in i tvillingtornen på World Trade Center i New York. Det skedde för en timme sedan med 18 minuters mellanrum. Planen tros ha kapats. Enligt uppgift kan det ha funnits 150 passagerare ombord på varje plan. Inne i byggnaden arbetar 50 000. Det hela beskrivs som en terrorattack. Båda tornen i ett av världens högsta byggnadsverk, World Trade Center, står i brand. Det började strax före klockan 9 lokal tid då ett flygplan kraschar i ett av skyskrapans torn. De ofattbara bilderna kablas ut över hela världen och mitt i direktsändning händer det här. 18 minuter efter det första flygplanet kommer ytterligare ett. Ett av planen var en Boeing 767 som tidigare i morse startade från Boston. Enligt ett tv-bolag i New York kom även det andra planet från Boston och båda ska enligt samma tv-station ha kapats. Hur många passagerare som fanns ombord planen och hur många människor som finns instängda i den brinnande byggnaden är oklart. President Bush talade alldeles nyss till nationen. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the vice president, to the governor of New York, to the director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Vår reporter i New York, Kerstin Isaacs, du, det finns uppgifter om att också ett tredje plan har kapats och man vet också att det har hörts explosioner från Pentagon. Vad har du för uppgifter om det? Ja, det stämmer. Det är ett plan som har kraschat i Pentagon enligt uppgifter. Och Pentagon håller på att evakueras just nu, liksom Vita huset och Kapitolium. Där har man inte sett någonting. Det är förmodligen i förebyggande syfte, men de håller på att evakueras. Och även flygtrafiken runt om i hela USA ställs nu in i förebyggande syfte. All flygtrafik är alltså nu stoppad? Ja, all flygtrafik är stoppad. Du, hur spekulerar man i amerikanska medier just nu? Ja, det är ju uppenbarligen terroristattacker, men det är svårt att veta vilka som ligger bakom eftersom det är ingen som har tagit på sig ansvaret än. Finns det någon teori om, är detta människor som alltså själva kan flyga planen eller har man stått med pistol bakom nacken på piloterna för att få dem att flyga in i World Trade Center? Ja, det är svårt att säga, men det är ju uppenbarligen så att de har kapats de här planen, så det är väl inte helt otroligt att de har... Så att de behöver ju inte kunna flyga själva. Du, de senaste uppgifterna vi har är 6 döda, 1000 skadade. Kommer de att hålla? Det kommer nog att bli större skulle jag tro. Men de har sagt här att det är kring åtminstone 1000 skadade än så länge. Men det håller ju att redas. Kerstin, vi återkommer till dig i kommande sändningar. Nyheterna kommer naturligtvis att fortsätta sändningarna i anledning av katastrofen i New York. Närmast 16.20, därefter 18.10. Följ oss hela tiden också på nyheterna.se. Tack för nu.